Oj, fel knapp. Men bort med dig. Nej, men det är skönt att så här, spela någonting där det känns som att de har lite koll på läget och inte typ dumma i huvudet. Typ, jag vet inte. Aj, där var det en till. Ja, men du så här, begår alla rookie mistakes. Jag såg det nu allt. Hur många är de? Jävlar. Sprängde hans huvud mot väggen. Undrar vad alla faktiskt lever på. Måste ju vara klurigt att hitta käk så här efter 20 år. I vissa filmer så har de lite teorier om vad som händer typ när de får slut på mat. Är det inte i Land of Dead där de faktiskt dör till slut? De blir i alla fall väldigt slöa och alltså så här typ förslappade av att inte äta. Och det är någon film, är det inte The Walking Dead där de till slut svälter ihjäl? Jag tror att det är The Walking Dead. Där kan jag gå ut sen, ska vi bara hitta grejer. Vad är det här för referens till? Kan jag inte höra någon säga Son of a, jag vet inte vad det ska stå för, stjärnor. Bitch kanske? Längre utan att bara höra Joseph Joestar roller på bruten japan-amerikanska. Jag har ingen aning om vad det är en referens till. Låt som någonting typ så här. Jag säger good morning i Vietnam, men det är det såklart inte. How are you home now? Just a bit winded. This way. This will get us to the roof. Ja, precis. I 28-dialogin så börjar de ju dö ut för att de inte har någon käk. Så det finns ju lite olika takes på det. Men jag tror också att det har att göra med för om man tänker i äldre versionen där som vi pratade om innan, då är det ofta liksom mer typ a curse eller alltså så här en förbannelse eller något religiöst som ligger bakom att de återuppstår. Så då behöver de inte vad ska man säga, de behöver inte ha en logik på samma sätt. En liksom en världslig logik. Jag antar att vi skulle gå över ditåt, eller? Hur var tanken? Okej. Okay. En shonen manga slash anime. Jag har aldrig sett. Sorry. Alright. Now watch your step as you're going out, because it's gonna be a little... Kommer en tredje och åka ner och dö? Nej. Was that everything you hoped for? Jury still out. Oklart, sig. Man. Can't deny that view. Come on, this way. Varför typ bosätter de sig inte på ett hustak? Hey, pick it up. Det verkar inte som att de är så duktiga på att klättra, zombiesarna. Och typ, det går ju att blockera en stege medan man sover. Stay focused. Det är jobbigt att sova utomhus liksom. Men nu är det sommar så att de skulle klara sig. Alltså det finns så många bra sätt att barrikadera sig mot zombies. Jag förstår inte riktigt hur de alltid misslyckas. Alltså så här, det här är ändå 20 år senare. Då borde man ju kunna lösa vissa saker. Nu verkar de ju bo ganska bra fast ganska obehagligt. Det är inte hon som seger efter för vissa. Nej. Spring! Spring!
Den skulle jag vilja ha, för jag saknar ganska mycket såna här poäng för att kunna få den. Look at this. There's a Firefly logo on his arm. What if we get there and they're all dead? They won't be. But how do you know? I just do. Look, it's gonna be fine. Okay. Jaha, ska jag rulla? Japp. Alla de här rullar väldigt bra, på att de antagligen var gjorda för 20 år sedan. Men flytta på er. Så. Home stretch, Tess. Just so it's out there, I can't swim. It looks like it's shallow. Jag höll på att säga, vilken 14-åring kan inte simma, så kommer jag på att så här, man kanske inte riktigt tar sig ut och... Man kanske inte riktigt tar sig ut och simmar i sjön i zombieapokalypsens tid. Och det här vattnet ser fett ofräscht ut. Jag såg Shaun of the Dead häromdagen. Eller jag såg om den, jag har sett den förut. Eller så här, den tar ganska många sätt zombie tropes. Och parodiserar givetvis. Plus att det är väldigt så här brittisk humor. Det är ju Edgar Wright som har gjort den. Som tyvärr inte ska regissera Ant-Man längre. No. No, no, no. What happens now? What are you doing, Tess? Oh, God. Maybe they had a map or something to tell us where they were going. How far are we gonna take this? As far as it needs to go. Where was this lab of theirs? Oh, she never said. She only mentioned that it was someplace out west. What are we doing here? This is not us. Ja, jag hade inte heller varit så taggad på vad det är där. About me. I know that you are smarter than this. Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time. No, we are survivors. This is our chance. It is over, Tess. Now we tried. Let's just go home. I'm not going anywhere. This is my last stop. What? Hon blir biten. Our luck had to run out sooner or later. I'm going on. No, don't touch me. Holy shit. She's infected. Joel. Let me see. I didn't mean for this. Show it to me. So aggressive. Oh, Christ. Oops, right? Give me your arm. This was 3 weeks. I was bitten an hour ago, and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this. He used to run with this crew. He'll know where to go. No. That was your crusade. I am not doing that. Yes, you are. Look. There's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's. Är det samma Tommy? Är det Alexander Skarsgård? Lever Skarsgård? They're here. Damn it. I can buy you some They're time. Here. You want us to just leave you here? Yes. There is no way that... I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me. No, just go. Just fucking go. Ta hennes ryggsäck med all proviant och skit. Ellie. Ge det till Ellie. I didn't mean for this. Get a move on.
Ah, Sundance Kid style. What the fuck? Nej, I can't believe we did that. Skarsgård går inte att döda, nej. Jag håller helt med. We just left her to die. Stop. Stay close to me. Så to be fair, jag vet att jag inte är så emotionellt investerad i just henne för att typ jag ser utifrån på zombieperspektivet, men hon var ju död inom typ ett dygn ändå. Inte för att det känns bra att lämna någon bakom och dö, men ändå. Det var inte som att hon ville skita i allt. Varför fortsätter de att skjuta om hon är död? Eller är det där ljudet av deras stövlar? För i sådana fall så trampar de väldigt hårt. Men jag vill ha det där. Oh. Ett riktigt gevär. Ja, det kanske är svårare för den 14-åriga ungen. Men liksom så här, det känns som att hon ändå på många sätt har hunnit förlika sig med döden. På ett förvisso väldigt obehagligt sätt för att vara en oh, fuck. Fudge. Liksom, hon måste ju ha förlikat sig med döden åtminstone lite grann när hon insåg att hon var infekterad. Fan. Såg de det eller bara utbrast som i holy shit så här utan anledning? Tyckte jag var rätt så diskret nämligen. Stay with me, come on. Ja, det är väldigt gött att ungen är osynlig för vakter. Verkligen helt osynlig. Nu så. Nope. Det var en mycket dålig idé. Flytta på dig. Okej. Ska han in här eller...